Men kan du berätta hur du känner dig nu i alla fall? Det har ju varit väldigt stor uppmärksamhet kring det här idag. Jag kan säga så här att idag har jag varit på en fantastisk konstutställning och tittat på härlig, bra konst. Och nu har jag fått boken i min hand och nu ska jag börja titta lite grann på den. Så får jag väl i lugn och analysera den. Den är ganska omfattande, så jag tittar på den först. Det riktas ju anklagelser mot dig. Du ska ha suttit till exempel och pratat om hur kungen gjorde bort sig på utrikesnämnden efter ett par glas vin. Är det här anklagelser som helt ryktar i luften? Alltså, jag ska läsa boken till att börja med. Och att det riktas anklagelser mot mig, det är inte speciellt ovan vid. Så nu ska jag titta på boken, vad det står i den och vad som ligger bakom den och författarna kommer på om uppgifterna stämmer eller inte. Känner du dig sviken av partiet igen? Alltså, jag har inga som helst kommentarer till detta. Jag gjorde ett kryssvalskampanj i Kalmar län. Jag slog mitt gamla rekord. Jag fick ännu mer kryss i den här valrörelsen. Jag kände ett väldigt, väldigt starkt stöd. Och nu så ska jag in och laga en bit mat efter en härlig konstrunda idag. Till sist, hur påverkar det här ditt framtida arbete i riksdagen, tror du? Ja, jag är riksdagsledamot. Jag är invald från Kalmar län. Jag företräder Kalmar län. Och jag var den ledamot från Kalmar län som fick mest kryss. Ett väldigt starkt stöd. Och jag tänker fortsätta jobba för mitt hemlän. För infrastruktur, utbildning, för jobb och för ett land som fungerar. Ökad rättvisa. Det tänker jag jobba med som riksdagsledamot från Kalmar län.